Ja, tjena alla korvar i stan. Vi är ute i Hamilton, Nya Zeeland. Och det här är det enda jag tänker ta idag. Ingen mat, ingen korv, ingen bullar. Bara vatten. Är det bra för hälsan? Jag vet inte. Ni får se nu. Jag visste inte att man cyklar. Ja, det är lite kul. Ja, han var härlig ändå, men det är ibland, jag sa att han var fan trött alltså. Ska lämna den här, så åker vi till Hamilton. Varför känns det så nära för? De här backpacksen är lite för tunga, så att han behövde fan energi. Saken är att vi har fan aldrig känt av någonting sånt här innan. Så det blir lite av en chock att bara ha typ så här 30 kilo på ryggen. Nej, jag kan inte säga. Vi säger 20. Undrar vad han kör på. Beef jerky. Nice. Spänn. Vad är det där då? Det är en jävla läsk. Energidricka, vad tror du annars? Alltså min rygg är hur svettig som helst. Den här backpackväskan. Man går typ såhär 5 minuter. Man blir supersvettig. So first stop be international. Nej, svettig. Vänta. Nu. Då åker vi till Hamilton. Se vad det är där. Det är lite less på Auckland faktiskt. Det är ganska fint här. Hur kan det vara less på dumplings? Alltså det är helt okej, men jag gillar att se nya grejer liksom. Ja. Hamilton är nog fint. Lika stort som Uppsala. Ja. Hur var det? Ja. Det är inte mat. Jo. Men jag ska inte äta någonting på 24 timmar. Jag får bara dricka vatten. Du ska abusa dig själv. För det är lite för mycket bra grejer i vår värld. Så vi vill bara prova hur det är att inte kunna ha det. Tycker du det är konstigt? Ja. Och den här ruttna jävla bin för att du inte var nöjd med att vara åkna. Ja. Jag vet inte vad det är som finns här. Shit, de har Kmart. Go to Hamilton, they said. It will be fun, they said. Ja, det är jävla roligt här, vet du. Daniels troligen favoritställe här. Kan jag käka? Ja, du vill. Jag ska inte äta någonting. Dricka. Jag får faktiskt dricka vatten. Han har hans jävla vape. Ja, han ska alltid gå och fråga massa om sin jävla vape-skit. Den här Daniel. Jag är fan trött på den väskan. Vi går och lämnar den vid hostelet. Man måste stå och fråga massa grejer nu. Jag är fan hungrig. Jag vill ha mat. Jag kan inte äta mat. Så jag får dricka vatten. Yeah, say something in Maori. No, you don't want... I'm too embarrassed. I can never... I've never done this before, so... Men vad fan roliga. Ja. Vad tusan är vi? Vänta, fan är det? Alltså, vad sa han? Ja, här är tidigare. Okej. Fan vad instängd det känns. Ja, oh, verkligen. Är du hungrig eller? Det ser ut som en jävla... Fan, ser ut som ett fängelse typ. Typ? Är du hungrig eller? Det är väl... helt okej liksom. Ja, jag också. Eller va? Vad sa du? Helt okej. Ja, jag också. Eller, jag är inte helt okej. Jag vill ha mat. Mata mig med saffran. Dinner time! Dinner time number two! Ja, det är vatten. Vi går och käka lite. Ja. Alltså lukten av mat kommer vara nice. Jag ser ut som en skallig man i 30 års ålder. Alltså jävlar, fan vad konstigt man när man blir gammal sen. Jävlar alltså. Jag är en giraff. A little grass. So much food. Wherever I go, I see food everywhere. I'm so hungry. My tummy say, oh. What do you say to me? So, hur ser ut? You look like back in skater. Back in boy. Backstreet Boys. No, they call something else. Ja, det ser gott ut, men jag tar ingenting. Kolla. With mom's special dipping sauce. No spicy. Okay, imagine. Like on the side dish. Han frågar inte om jag vill ha någonting. Visste du det här? Det är faktiskt bra för kroppen att göra så här. För då klänsar man ur gamla dåliga celler och grejer. Det är som att du renar kroppen. Det är därför vi ju egentligen menade att vara ute på savannen och jaga djur. Ja. Och ibland, då får vi inte alltid mat. Varje dag får vi inte mat. När var det senaste jag återgår? Du kanske gör det någon gång. Ja, nu skrattar du. Ja, är det roligt va? Att inte äta mat här? Jag tror att vi åt vid typ 10 eller 11 senast. Jag åt någon jävla minigodis tror jag. Så att vid 10, då får jag käka. Det är inte så långt kvar. Får du varma? Skitvarm. Skål. God middag. Åh, magen är verkligen mätt nu alltså. Härliga tider. Så när jag köper en till sån här, då ska jag kunna dricka typ 4 till. Du, alltså så du fort jag sagt den här. Ja, det är asfakt. Ja.
klocka? Nej, vi är här ute och tar en bira, vet du. Jag har ingenting jag dricker, men det är lugnt. Jag tar en bira. Klockan är 19.43. När käkade vi igår? Maybe we ate, maybe 8 o'clock, or maybe 6 o'clock. I don't really know where, when my time is up. When can I eat? I don't know. I will put the time to 10. It's like 2 hours from now. That seems fine. What if not? Nah, tänk om ingenting är öppet? Vad, Daniel försvann? Ja, men det är seriöst, det är riktigt kallt. Alltså, jag är hungrig och kall, både och. Det är lite såhär 17, nej jag vet inte hur mycket det är. 21 grader! Okej. Okay. Jag ska inte klaga, men det blåste väldigt mycket så blir det lite så här. Men det kan vara så att jag inte äter, det därför. Det är därför jag fryser åt allt. Ska du filma? Ja, hur mår du då, Dennis? Ja. Ja, men fråga mina frågor då. Ja. Kan du beskriva för tittarna hur hungrig du är? Alltså, skulle du kunna käka den här fläkten? Är du så hungrig? Nej. Skulle du kunna äta bark från ett träd? Fattar du att du tuggar på bark eller du granris eller någonting? Nej. Är du så hungrig att du skulle kunna äta blodpudding? Blodpudding är bara gott! Ja. Skulle du kunna käka myrrumpor? Nej. Ekollon? Ja. En pizza från Brothers i Dalarna? Nej, fan eller? Han spydde 17 gånger. Musslor som man vill stekna i urin? Fan eller? Nej. Räv? Ja. Vad fan gör vi här? Jag vill bara gå och äta ju. Vad fan gör jag här? Fattar ingenting ibland. Det är bara drar ner mig på massa jävla random grejer. Det enda jag vill ha är mat. Klockan är typ 10 nu. Det är 9. Vad fan är klockan? 9. Jag borde få äta nu. Jag åt fan igår klockan 8 eller någonting. Jag behöver mat. Det känns som vi har käkat väldigt mycket kinesiskt. Men Daniel vill käka för din dumpling såklart. If that's the case. Fan. Gillar inte den? Det här är min mat för dagen. Det är min, jag får äta mat. Kolla på det här. Right? What is happening here? I don't need you. Jag måste säga att det här var typ en av de godaste jag varit med om. Melon milkshake. Bästa rätten på länge. Fan vad jag pratar engelska nu. Men i alla fall, jag tog allting, jag har mat i magen, allt mår bra. Man behöver mat ibland och ibland, om man inte äter så... Då kan man också må bra. Klänsa tarmarna på något sätt. All you see is black roses. Could have been, but that's open. Don't ask for something. Han typ ville att vi skulle... Liksom, alltså han sa ingenting, han kollade på oss bara. Tills vi skulle liksom lägga mig till honom. Ja, men han ville ju snacka liksom. Här är det att vi gör svenska.